ska filma det. Vi ska filma. Här är farliga dimman. Ska vi göra så att vi åker och hämtar den och beställer den pizzan i alla fall? Eller ska vi åka till mamma först? Det kan bättre, det kan vara svårt att få med parkering och sånt. Ska man, det kan vara svårt att få parkering när man har hämtat dem. För det kan bli att man kan ju värma dem. Det kan vara mycket. Det kan vara svårt att ringa och beställa. Du se vad det finns för några. För det är ju en, hon har ju fått en kupong på en sån här familjepizza. Och det finns det i de här olika smakerna. Det finns tonfisk, köttfärssås, skinka, champinjoner, bara champinjoner, salami, skinka, skinka och ananas, tomat och ost, skinka och räkor, tonfisk och räkor och musslor och räkor. Så mycket så det är ingen som... Ja, väldigt mycket. Var det någonting där som du hörde, Jenny? Ja, sen får, men sen ska, vi beställa en vegetarisk vanlig pizza också. Vi kan ta en som är med någonting i då, till exempel skinka champinjoner eller skinka ananas. Ja, inte den där skinka. Nej, det är inte så gott. Så var tonfisk.